Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Som ni ser så ser det annorlunda ut. Jag har en arm här, jag är lika pro som Frolle nu också. Sen är det också lite annorlunda, så kommentera nedanför vad ni tycker om ljudet. Om det är nice eller inte nice. Jag ska fixa lite, en liten skärm eller popfilter heter det, så ni inte hör de här och sådana saker, så att ni vet. Men hoppas inte att missa att den 3 februari så kommer jag och alla andra grabbarna i 154 gänget. Vi kommer komma till Luleå och träffa just dig som kommer därifrån eller i närheten någonstans. Ni ser bilden där, sen har all information vart det är, vilka tider och så vidare. Tanken är vi ska vara där, vi ska träffas, vi ska ha det kul. Vi ska signa saker till om ni vill det, vi ska spela lite FIFA och allmänt kul. Så kom dit, det är helt gratis. Ni som kommer dit kan få en jättefin stor kram utav mig. Om ni vill, om ni inte blir rädda, jag vet inte. Men kom gärna dit. Och glöm inte bort att kolla andra kanalen. Och den här videon är lite speciell. Jag vet inte vad jag har döpt den och så vidare. Men vi ska gå igenom och snacka lite saker och så vidare. Men vi börjar med det här. Jag har fått ett gratis paket för att jag kollade på turneringen som var i Barcelona under helgen. Det är alltså FIFAs World Cup eller vad fan det var. Alltså FIFA VM kan man säga helt enkelt. Det var första delgrejen och det var i Barcelona. Det var en 16-årig kille som vann hela skiten där borta. Big up till honom. Men jag fick ett sånt här paket. Det var så under mellan fredag till söndag så var turneringen tror jag. Och under dagarna så kunde man få lite belöningar om man satt och kollade på streamen. Alla fick inte belöningar, men man kunde ha tur att få det. Första dagen kunde man få typ någon ikon, jag tror det var Matteus och grejer. Henri kunde man ha fått, man kunde ha fått Ronaldos Team of the Year-kort och så vidare. Sen kunde man även få ett litet paket. Så jag fick ett sånt här paket som vi ska ta och öppna. Sen så har vi att det är någonting med FUT Champions är förlängt, men det är skitsamma för oss. Men vi kliver i alla fall in, vi har 124k i banken, vi har fortfarande det här laget som vi byggde tidigare. Och check och kursen är kvar. Vi har fått 3 stycken pack vi kommer kunna sälja. Så jag hoppas vi kan tjäna roll med det sker i den här videon. Det var riktigt nice att vi hade det. Men innan vi kliver in i packen så vill jag berätta en sak. Att när vi kommer släppa Larssons Prime-kort här på FIFA, när EA vill släppa kortet, så kommer jag göra den SPC:n eller köpa honom. För Larssons Prime-kort vill jag verkligen ha in i laget och testa honom. Då kommer vi göra om detta laget. Annars så kommer laget ungefär ut som det gör just nu. Hoppas jag i varje fall om det kommer några nya kort jag vill testa. Men laget kommer se ut så här väldigt länge. Bara att vi kommer lägga in det ske och bara gissa när vi har råd med det. Annars blir det inga förändringar. Men när de släpper Larssons Prime-kort så kommer vi göra många stora förändringar i laget. Förhoppningsvis kommer vi ha tjäna coins på Hazard, Suarez och de flesta spelarna förhoppningsvis. Så då vet ni det, att Larsson är verkligen en spelare jag vill få in i min trupp när de kommer släppa honom. Batten lägger vi bort där. Men vi har fått 4 paket. Det här är paketet man förhandsbokade och så vidare. Vi har en lånespelare. Vi har sett sin guldpaket, alltså 25k paket jag fick när jag kollade på turneringen. Vi har 2 15k paket. Så vi öppnar det här lånepaketet. Jag har aldrig fått någonting bra i de här i förhandsbokningspaketen. Och vad får vi nu? Det är Japan. Det kom. Och det är, jag vet inte ens vem det här är. Det är liksom Morioka. De här paketen är värdelösa. Så ni som förhandsbokar får få paketen och tänker jävlar, jag kan få någonting nice. Gör inte det. Under FIFA 19 så köp inte förhandsbokningsgrejen om ni inte vill spela FIFA tidigare. Men vi tar första 15k-paket i varje fall. Får precis få något riktigt nice i det här paketet. Det är ingen border, wow. Och inte ens en shiny 15k-paket. Vem är spelaren vi får då? Det är Perez 78 rated. Det där är nog det sämsta jag har sett alltså. Men vi kommer inte skicka till klubben. Nej, det gör vi inte, man kan discarda. Det skickar vi till trade pile. Och så kan vi ta och spara sånt här. Och resten discardar vi. Vi får i alla fall 2000 mynt i discard. Gratis kan man säga. Vi kör vårt sista 15k-paket. Kan vi få någonting riktigt saftigt i det paketet så jag blir jävligt glad. Och det är inte ens en border heller. Det är 2 rares i varje fall. Det kan fortfarande vara någonting i paket. Fransk forward. Och det är en Ben Yedder. Och till ett Ben Yedder går inte för någonting tror jag inte. Vi skickar en av honom till tradepilen ifall att ni vill sälja honom. Så, boom, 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 boom. Sen har vi dig. Och sen har vi dig. Och sen har vi dig. Skicka till klubben. Och så ska vi få 2400 mynt i klubben. Och det stora paketet, 25k-paket, vi fick gratis. Och sist får vi ett riktigt fett paket, det har varit jävligt nice. Det är en border, vilket är nice. Vad är det för spel? Kan det vara sjukt nu kanske? Argentina, målvakt. Kunde det inte ha varit striker, det kunde ha varit Aguero eller Higuain. Kom så hade det varit Dybala, högerytter hade varit Di Maria eller Messi. Och så får vi rulle målvakten liksom. Ah, man ska inte klaga, det är ett gratis pack. Kan man sälja spelen, har varit riktigt nice.
Det kan man inte. Alla spelare är alltså untradeable. Fy fan vad tråkigt alltså. Så vi får ingenting i extra mynt och så vidare för det här paketet. Så det är jävligt segt. Men laget ser fortfarande ut så här. Och vad fan. Vi kliver in i match och förbereder oss inför wagen mot Ossard. Som kommer komma. Det är en fet wager mot Ossard. Så är ni hypade för det, droppa en like på videon om ni är hypade för wagen mot Ossard. Nu kliver vi in i match. Jag tror vi ska köra divisionsmatch, för jag har fortfarande inte spelat tillräckligt många matcher för att ta mig upp till division 1. Jag är fortfarande division 3 och vi ska vinna och ta 3 poäng till. Då kör vi då, let's go. Vad har vi motståndare? Han har ju för fan Inzaghi och Hazard och Nainggolan. Alltså det är bra lag det här, alltså Pirlo kan vara jävligt giftig. Fint lag, men vi har Hazards informkort och så vidare. Nu kör vi, kom igen. Titta Dybala då, titta, det är precis i början av matchen. Dybala till Kanté, Kanté till... Nej, jag vill ju passa tillbaka till Dybala. Nu kommer han med jävla fart alltså, titta. Jordan Lukaku, ja, vi läser det så enkelt. Vi läser det så enkelt alltså. Kommer Hazard och Di Maria och Hazard igen. Bra, check, så vi gör det. Enkelt och snabb. Nu då Florenzi, kan vi fixa ett fint jävla anfall nu alltså. Enkelt där, passar vi där också. Ja, men så ramlar Suarez. Jag ville slå passning till honom. Vi fortsätter ändå, vi har bollen fortfarande. Och sen, åh nej. Titta Roberto Carlos, åh vilken kille. Titta vad snabb han är. Titta här då. Och en gång till. Och där Pogba tillbaks. Dybala skjuter. Åh, Consigli räddar den där. Jag kunde säga något mycket saftigare där i det där läget. Men vad fan, skitsamma. Fortfarande 0-0. Titta på Messi. Kom igen Messi. Så ja. In till Dybala. Men alltså, what the fuck är det där för touch Dybala? Wow. Det där var riktigt dåligt alltså. Oh damn, nej, Inzaghi coming through. Åh, bra check. Fy fan vad enkelt, fy fan vad fackert alltså. Kör nu då, kör nu. Dybala till Messi. Messi passar in något. Suarez, men alltså gubbar, vi måste göra någonting bättre av det där läget alltså, wow. Alltså första halvlek det här, det har liksom inte hänt något mega mycket alls alltså. Ni ser hur otroligt jämnt det är och jag kommer inte till någon, alltså inte farlig avslut. Jag står och passar runt straffområdet och händer liksom ingenting. Vi måste börja bli mycket bättre på att ta bättre avslut. Nu då Messi, och så skjuter vi Messi, han tar högen och missar. Nej, hur är det möjligt, det där ska ju sitta. Vi börjar jävligt bra första halvlek. Titta Hazard, titta Hazard, titta vilken löpning. Eden Hazard. Skjuter vi i bortre och det är 1-0. Så vi börjar andra halvlek. Hazard och vilken passning av Messi. Fy fan vad underbart. Nu då. Suarez tar finessen. Nej, vi blockar ut Bonucci. Det är inte över än. Messi har fortfarande bollen här borta. Boom. Åh. Så ja, och så tar vi inlägget. Har vi någon där borta? Det är Dybala. En gång till. Åh. Alltså, vad fan händer? Vi får fram en hörna. Kommer vi köra en kort hörna till Hasse här. Kom igen Hasse. Inlägget. Har vi någon? Ah, jättedåligt inlägg alltså. Så kommer vi bli fucked nu på kontringen alltså. Titta till Maria. Till Inzaghi och grejer alltså. Nu är vi körda känner jag. Verratti och grejer. Hallå, bra. Oh, vi har den. Det är lugnt, det är lugnt. Och så springer han ner med Verratti alltså. Oh, nej. Florenzi, Florenzi, nej. Vad gör Florenzi? Han verkligen bara står och tittar. Och så får han målet med Nainggolan. Alltså nej, vad tråkigt. Kör vi Hazard, titta vilken boll utav check. Ta inlägget. Det blir ju till Messi, inte till Suarez. Skjut Suarez. Ja, vi gör 2-1. Messi vinner nickduellen till Suarez. Och vi gör det, let's go. Åh, bra check, vilken räddning. Jag trodde det var kört alltså, jag såg ljuset i tunneln alltså. Nu har han också, det är Pirlo. Försök inte lura mig med en kort variant här alltså. Du kommer inte köra en kort variant. För jag vet det, att du inte kommer göra det. Vi har Pogis på första stolpen. Är det en jävla hörnvariant nu eller? Jag vet inte vad som händer. Bort med den. Åh, oh, nej, nej. Åh, oh, Florenzi på linjen. Åh, oh, fy fan vad tur. Suarez, nej. Hur kan du bränna det där Suarez? Titta nu då. Kanté utanför boxen! Nej! Okej, vi får fram en hörna. 85 minuten, 5 minuter kvar att hålla i. Och verkligen ta hem den här matchen. Och jävligt dålig hörna, det kan vara världens sämsta hörna alltså. Wow! Nu har vi bara 30 sekunder kvar utav full tid och grejer. Roberto Carlos. Åh, vad känner vi pressade just nu. Så ja, vi löste det bra. Kom igen nu gubbar. Kan vi göra någonting? Titta, Hazard på löpningen också. Vidare, nej. Vi har den fortfarande, Poggis.
till Suarez. Suarez, gör någonting, stå inte bara och titta. Och det är inte över än, det är absolut inte över än. Det är 3 minuter tillägg. Kom igen. Nej, vi kan släppa in ett mål i sista minuten. Åh, domar blåser av, vi vinner. Det blir 2-1 i division 3 match. Det kändes som när det var för Champions final och grejer. Vi vinner i varje fall med 2-1. Suarez med nyckelmålet. Eller, var det Hazard? Nej, det var Suarez tror jag. Vi vinner med 2-1 i varje fall. Jävligt nice. Jag måste verkligen steppa upp och köra mitt A-game om jag ska köra wager mot Ossard. Men vi kommer dit i varje fall. Nästa video kommer bli jävligt intressant, för då kör vi en Discord challenge. Vi lyckas vinna en gång till med det här laget, så droppa en like för våran seger. Och som jag sa, nästa video kommer vara en sjuk Discord challenge. Skriv i kommentarerna, vad tycker ni att jag ska discarda i nästa video om jag förlorar med min challenge. Så skriv det i kommentarerna så ni också delaktiga, så kommer jag ta de kommentarerna i nästa video. Men tack så mycket för att kolla på videon. Gå in och kolla min andra kanal, så missar ni inte alla andra grejer som jag också gör. Kolla även in min Instagram och min merch. Som vanligt så syns vi imorgon. Ni får så bra, vi hörs då. Hejdå!